Rolands första fråga ser ut så här. Vem är bäste dräng enligt ett gammalt ordspråk? Skälk, själv, skalv eller stork? Ja, det är själv är bäste dräng B. Själv är bäste dräng, håller jag med om, och du har 1000 kronor. Och den andra frågan är för 2000 kronor. Vilken maträtt är normalt sett inte baserad på spannmål? Välling, gröt, risotto eller gravad lax? Det var många favoriter som kom här, men spannmål är ju inte gravad lax. Då, det. Gravad lax är rätt svarat och du har 2000 kronor. Jättebra. Och den tredje frågan är för 3000. Nu undrar jag följande. Vad av följande är inte en svensk insjö? Sommen, Roxen, Themsen eller Bolmen? Det är tre sjöar och en flod i England och det är C, Themsen, som inte är en svensk insjö. Bra svarat och rätt svarat och du har 3000 kronor. Vi närmar oss första säkerhetsnivån här. Den är alltid skön att komma upp till, men först har vi 5000 kronors frågan. Den ser ut på följande sätt. Vilken fågel torde inte förekomma vid fågelbordet på vintern? Blåmes, talgoxe, ladusvala eller entita? Ja, där har man ju sett många, men ladusvalan ser man väl mest på sommaren i alla fall, så den väljer jag bort där, C. Ladusvalan väljer du bort för den övervintrar i mellersta och södra Afrika. Rätt svarat och du har 5000 kronor. Yeah. Härligt. Och så för 10 000, den tar vi också. Fråga nummer 5 lyder. Vad heter mellangärde med en anatomisk term? Diafragma, diaspora, diabas eller diabol? Och lite liknande varianter. Ja. Men jag tror att diafragman är den som sitter i mitten på kroppen där, så jag säger A. Och hur tog du det här? Ja, det var... Var det kanske så att du gick tillbaks till latinet? Nej. Eftersom vi vet att hicka på latin heter hypernervoakustiska diafragma kontra vibrationen. Är det så? Så är det. Men då fick jag lära mig det också. Ja, precis. Och där hade vi ju diafragma och hicka gör man ju med mellangärdet och du har 10 000 säkra kronor. Ja. Vilken av följande kommuner ligger inte i Skåne? Kristianstad, Karlshamn, Klippan eller Kävlinge? En jättebra fråga. Jag har ju varit i Karlshamn ett par gånger och jag vet att det ligger i Blekinge. B som i Blekinge eller Karlshamn då. Ligger inte i Skåne. Har du tänkt klart? Ja. Det är helt korrekt. Karlshamn ligger i Blekinge och du har 20 000 kronor. Ja, det är jättebra. Vad heter kriminalkommissarien i Georges Simenons romaner? Hercule Poirot, Jules Maigret, Adam Dalgliesh eller Sam Spade? Ja, då ska vi se här. Då har vi... Två fransmän där, Poirot, Maigret, Dalgliesh, Sam Spade, George Simenon. Ja, men jag tror ändå att jag är ganska säker på B där, kommissarie Maigret, va? Jag svarar B. Ganska säker är du? Ja. Har du tänkt klart? Ja. Du uteslöt de här engelskklingande namnen? Ja. Därför att Dalgliesh är vems skapelse? Ja, det är bekant, men jag kan inte säga. P.D. James. Okej. Okay. Och Sam Spade är Dashiell's Hammett's skapelse. Ja. Och Jules Maigret är rätt svar på frågan. Du har 30 000 kronor. Ja. Vilken av följande popgrupper hade på 70-talet en stor hit med låten Living Next Door to Alice? Spandau Ballet,
Smoky, Sweet eller Slade? Det är en rolig fråga. Det är ganska lätt att utesluta några stycken här direkt för att de inte har sjungit den typen av låtar som är Living Next Door to Alice. Så att Smokey tycker jag känns bra här. Alternativ B. Har du tänkt klart? Ja. Har du lyssnat på alla de här banden till och från? Eller vad hittar vi din musik? Banda och Bella är jag dålig på. Smokey har jag... Det är härliga ballader, eller hur? På 80-talet. Sweet är framförallt Karins favoritband. Okej. Okay. Slade är väl... Ja, ett härligt 70-talsgäng. De har en bra jullåt. Det är en av de bästa jullåtarna faktiskt. Ja, det är rock. Det är tungt. Ja, eller hur? Slade hade ju den här... So here it is, Merry Christmas. Just det, just det. Och så har de ju också killen med grön fiol som spelar fiol bakom ryggen. See the chameleon lying there in the sun. All things to everyone run, run away. Hej! Ja, någonting sånt. Ja, snyggt. Ja. Smokey är det att svara att du har 50 000 kronor. I vilken del av London har fotbollsklubbarna Arsenal och Tottenham sin hemvist? Norra London, södra London, östra London eller västra London? Ja, det här vart ju lite värre förstås. Jag känner nog att östra London är mitt huvudalternativ här i alla fall, men... Jag drar en 50-50 då. 50-50. Vi ber på datorn plocka bort två felaktiga alternativ och då händer det här. Kvar är norra London och södra London. Jag följer mitt alternativ östra där. Ja, vi ska högre upp på den här stegen så jag tar och... Jag tror att ringer en vän här faktiskt, Bengt Gundhammar. Vi ringer till Bengt. Som är vän, kollega eller vad sa du? En gammal klasskompis som är, han har varit i London många gånger och det här kan han. Är det för att han är intresserad av London eller fotboll som han kan det här? Båda och tror jag. Ja, båda gott. Gundhammar. Det var Rickard Sjöberg här, Postkodmiljonären. Hej Rickard. Hej! Vad härligt att få höra din röst. Detsamma. Ja, det tycker Roland också. För han har fått problem här på 75 000 kronors frågan och han behöver hjälp. Låt höra. Ja, ni har 30 sekunder på er från och med nu. I vilken del av London har fotbollsklubbarna Arsenal och Tottenham sin hemvist? Är det norra London eller södra London? Norra London. Tack för det, Bengt. Tack. Ja, han sa norra London. Han gjorde det? Ja. Vad säger du? Då säger jag också norra London. Har du tänkt klart? Jajamän. Och visst är det norra London och du har 75 000 kronor. Fråga nummer 10. Vad har gjort namnet Kim Philby världsberömt? Spioneri? Friidrott? Uppfinningar eller Formel 1? Ja, han var väl en av de här MI5. Eller vad heter det? Nej, nu sa han fel. Skit vidare. Han är i alla fall en världsberömd gammal spion, så vitt jag vet. Inte friidrottare, ingen uppfinnare och inte Formel 1-förare. Utan spioneri. Ja. Det låter som att du har tänkt klart. Ja, men det här är jag ganska säker på. Det tisslades lite bland stjärnorna där. Ja, det var de som tisslade. Var det det? Och ni kom fram till? Nej, men det är korrekt svar. Kim Philby, världsberömd spion. Och du har 100 000 säkra kronor. De är dina!